Klockan är typ 7. Läggdags är min vanliga tidszon som är i Peru. Resdag idag till Göteborg. Men någonting som är väldigt schysst med Sverige, som inget annat kan slå, är ju svenska frukosten. Vi har ju typ det bästa brödet och sånt. Det finns ju andra, typ en engelsk frukost kan ju vara jävligt god. Men inte mycket som slår den. Svensk frukost i längden alltså. Det är jobbigt att huset är typ utplockat så det finns typ ingen svensk frukost. Vi bär av till Göteborg. Den här gången är det bara 3 timmar och raka vägen. Så det är skönt. Tillbaka på Järntorget. Nu är det längsta resan till jobbet. Någonsin tror jag. 3,5 timmar har varit lite försenat. Det är lugnt. Jag fanns inte gjort mycket senaste dygnet alltså. Jag har suttit stilla på flygplan, sovit och nu suttit stilla på tåg. Jag har tänkt skoja med dem så bara låser dem upp på en gång utan att prata. Tråkigt. Hey man. Have you tripped? Yeah. What's up? Hello. He's out. Hey, hey. Hej! Tack för idag! Kul att se er igen! Tillbaks i Göteborg. Tillbaks till jobbet. Jävligt roligt faktiskt. Känns lite jobbigt nu att jag har varit borta 2 veckor. För jag har missat en del. Och kul att komma tillbaka till ett roligt projekt också. Så att jag har haft mycket roligt idag. Skrattat mycket med Simon. Kul att få se honom igen. Nu ska jag upp och spela gitarr. Det ska bli jävligt härligt faktiskt. Beautiful day, the sun beat down, I radio on, I was driving, trees flew by, and I was singing, little runaway, I was flying, running down a dream, it never would come to me, working on a mystery, going wherever it leaves, running down a dream. Jag har Simon varit ute och kört longboard, vilket var jävligt schysst. Det var för att jag gjorde ett misstag, jag somnade så att jag skulle gå och handla när Simon var i gymma, men då somnade jag. Sen när jag vaknade så hade Willy stängt, så då var jag tvungen att käka pizza. Som faktiskt var jävligt god, det var schysst gourmet pizza där. Och så tog vi brädorna dit och sen har vi brädat. Tycker du det var bra att du somnade? Det var god pizza. Ja faktiskt. Jag är jävligt nöjd att jag somnade faktiskt. För första bra pizza och sen bra bräda.